sitter jag här för andra året i rad med Mauricio del Toro. Det är år 2013 och han siktar ju på guld i år. Hur går det, Mauricio? Jag tycker det är väldigt svårt att säga faktiskt, för jag tycker det är väldigt stora killar och många i bra form. Så jag vet inte. Jag vet inte alls, får vi se. Har du spanat in de andra motståndare mycket då? Dels här då, och dels så fick jag se bilder på första delen där. Men ja, det är lite också hur de tänker nu med tanke på att det är två klasser som har gått ihop. Om de tänker på symmetri eller mycket storlek som gäller, så det är svårt. Du har varit uppe en gång på scen, hur kändes det? Det var tufft faktiskt, för jag började svettas lite grann och så det kändes lite jobbigt där, men det kanske inte märktes, men lite yr så kanske också. Men annars så är det bra. Nu mår jag bra. Vad är det som väntar härnäst nu då? Det som kommer först är ju det fria. Det är en minut man har på sig att posera. Och sen är det finalen där man kör alla sju obligatoriska i ett svep. Har du övat mycket på det här fria? Jag ska säga som det är. Jag har slarvat faktiskt med den biten. Men sen igår faktiskt så var jag på hotellet nästan hela dagen. Så satt jag och tänkte på detta och så satt jag och googlade lite på andra som poserar. Och hittade faktiskt en jättebra posering som jag satt ihop. Och övat mer eller mindre under hela dagen lite till och från. Och den känns väldigt bra faktiskt. Så du menar i stort sett att du har satt ihop en helt ny posering dagen innan tävling? Ja, det stämmer. Är du nervös inför detta då? Nej, faktiskt inte, för det kändes verkligen som det var min grej. Jag hade en som jag hade från innan, men jag var lite så här tveksam, så jag därför satte mig och kollade på om jag kanske kan göra det bättre. Och det var därför jag tänkte, nej, det här känns bättre, så jag kör på det här istället. Så förutom att öva posering och det här med de nya movesen, vad har du gjort dagen innan tävling? Jag har ätit 1,5 kilo potatis under 6 tillfällen under dagen, från morgon till kväll. Sen har jag varit här och fått färg på kvällen och sen tittat på tv och övat. Så. Vad är det som går runt i huvudet nu då? Ja, alltså det är det att jag vet ju att jag inte är den största killen. Alltså jag är säkert den minsta i min klass. Så det är lite sådär... Men samtidigt så vet jag att jag har ju andra fördelar istället. Symmetri och så vidare och linjer. Men det är väl det kanske. Får se hur de tänker. Vägde du mer i år än förra året eller hur var det? Nej, jag vägde faktiskt mindre. Jag vägde 93,5. Och förra året vägde jag 94,9. Men det betyder inte att det är något fel utan tvärtom, utan förmodligen så är det att jag är i mycket bättre form i år. Så att, och det vill inte vara något negativt. Så.